Nu är inte jag helt insatt i de statliga museernas fri entré, men jag har ju ett litet kommunalt museum här i Mölndal som har fri entré. Och det är klart att det lockar in extra folk med fri entré. Men alltså, det är egentligen besöken ökar. Per individ, så att säga, så kanske det inte ökar. Och vi har exakt samma utmaning att nå de som står längst bort från att vilja gå på museum som alla andra. Men en tröskel i alla fall nedplöjd, och återbesöken tror jag även från statliga är fler än vad de skulle ha varit annars. Det kanske inte, det är ju en tröskel, precis som Carl säger, som blir mindre av att man inte måste betala, men det är väldigt svårt också i statistik att säga, är det här en ny besökare eller en gammal? Då måste man ju verkligen ha kvalitativa besöksundersökningar för att kunna svara på den frågan. Men det är klart att för människor som måste prioritera vad de lägger sina pengar på, så är det ju uppenbart helt lättare att ta beslutet. Ja, men jag går in och kikar här, även om jag inte vet, ja, men jag tycker det verkar tråkigt, då kan jag gå ut, och då har inte lagt 150 kronor på det. Jag tycker nog att det är en föga träffsäker form om man har det syftet, att man vill nå nya besökare. Då tror jag att det finns andra sätt att arbeta med det. Diversifierad prissättning är faktiskt tjatigt, men arbeta med skolor där museibesök blir vanliga, och man ser att besöka ett museum som något naturligt, precis som att gå på bio eller titta på TikTok. Så mycket kanske kan inte, lika dragplåster som TikTok kanske inte blir, men i alla fall. Men jag tycker man måste förfina diskussionen om det för att både stärka museernas närvaro bland människor. Och ibland tror jag att den här reformen har lett till att det blir rätt mycket av samma besökare som ser det här som ett alternativ till att gå och fika eller vara på något annat ställe. Och där kanske, jag är inte alldeles säker på att museets värdefulla innehåll alltid kanske är det man söker sig till. Du indikerar att det här med att det är gratis på något sätt skulle sänka museernas värde lite grann. Nej, det tror jag inte, men jag tror inte att man utnyttjar dess värdefulla innehåll kanske på det sätt som jag tycker att man ska göra. En annan sak som lyftes fram på... Säger jag som inte vet något om hur människor tänker, men det är förutfattat. På höstmötet så lyfte Gunnar Adelius från Sveriges museer fram det här med problemet med ryckigheten i politiken gällande till exempel det här med entréerna. Och Anna, du på förhand så nämnde ju du att folk skiljer ju inte på huvudmän, utan de kanske tänker att även de regionala museerna då får ändrade prissättningar och så. Hur problematiskt ser ni från era perspektiv att den här ryckigheten kring fri entré-reformen är? För oss som alltid har fri entré så är det ju en annan sak, men för oss blir det ju som sagt problematiskt att människor läser i tidningen att nu så ska det vara entré igen, och då tror de att det gäller oss också. För att det är inte så lätt för folk i allmänhet att veta vem det är som betalar våra anslag. Jag kan säga att det har inte varit någon sån där framträdande valslogan för att få flera röster. Antingen det ena, att antingen ha fri entré eller inte fri entré. Det tycker jag säger en del av vad vill man egentligen med det här, och att man... Man kanske skulle ha ett mer strategiskt sätt att tänka kring museerna. Vad förväntar ni er att få utläsa av den här utredningen då, som Myndigheten för kulturanalys kommer med i februari, tror jag det är? När vi kan få det förfinade underlaget som du efterlyser, Kerstin? Nej, men kulturanalys är ju väldigt duktiga på att faktiskt lyfta fram ny fakta. Så att det med stort intresse tycker jag att man vill ta del av deras, för det ger ju den vägledning som kan behövas. Och sen tycker jag att det blir en väldig olikhet mellan huvudmännen som jag tycker är olycklig, och det kanske också kommer för med i det här sammanhanget, att jag utgår från att man kommer att jämföra också museer med olika huvudmannaskap.